Hejsan allihopa, Boysuf här och välkomna ska ni vara till en ny video här på YouTube. Idag tänkte jag ge er en squad builder och nu är det bara några dagar kvar tills jag ska ta av mitt gips. Så det är hur nice som helst. Sorry för inaktivitet och jag är lite ledsen för det faktiskt. Men det finns inget att göra åt det för att jag inte kan spela matcher. Men här kommer en squad builder i alla fall. Det här laget kommer jag bygga runt Raul Douglas Costa. Och Costa har jag använt sjukt mycket innan, särskilt på streams. Han är riktigt, riktigt, riktigt bra. Han har 85 tempo, 84 dribbling. Det märks verkligen att han är kort in game. Men det gör ingenting när han är så sjukt bra skott. Fast jag skulle måste hjälpa till rätt mycket. Väldigt snabb, skicklig dribblare och väldigt bra pass faktiskt. Väldigt bra pass. Han kan passa väldigt fint när passningar ut i kanten. Som de här två också kan göra. Jag gör inte banan lika mycket som jag gjorde förra året. Första gången gick för 2 sekunder. Han är snabb och så, men han är väldigt klen så han aldrig tar bollen från honom. Han kan inte hålla bollen in till sig så enkelt. Så han är inte så jättebra faktiskt. Däremot Marlos, han är faktiskt väldigt, väldigt bra. My opinion med han är nog att han är väldigt snabb och kan spela på alla som central forward, COM och CM, så han är väldigt bra på det. Fernando är faktiskt sjukt bra, använt precis det här laget faktiskt i mina streams innan, så han är väldigt, väldigt, väldigt bra, Fernando. Och ja, han kan spela CM, CDM och jag tycker fortfarande han är väldigt, väldigt bra. Sen så har vi Depay och William som Hyper Cyper Hyper Diaper Link. Och Depay är inte bra alls. Nej, det är han inte. Fan är. Jag vet inte varför jag inte tycker om honom. Han har första skillmus i alla fall. Och den här ytterbacken han har första skillmus. Han är riktigt bra faktiskt. Sen har vi Coleman och McKayri. I man of the match. McKayri har inte använt honom, men när jag använt en, men när jag sett andra använda honom så har han varit awesome. Han har alltså väldigt snygga stjärnfintar och weak foot. Väldigt bra dribbling, pace, bra skott, bra passningar. Men jag kan inte säga för att jag inte använt honom. Sen har vi Coleman, han har använt förut, han är riktigt bra. Snabb, bra skott, allting och så. Sen är det de här tre backarna som jag, eller backpar som jag aldrig använt förut. Och det ska verkligen roligt för att man har ju Moya som verkar vara väldigt bra. Pace, hyfsad pace på Godin också. Sen har 86 försvar, 84 försvar, 78 fysikal, 79 fysikal. Så det låter faktiskt väldigt, väldigt, väldigt bra. Jag använde det mesta av det innan, men jag kan inte använda det riktigt bra innan, nu. Vad heter det? Jag kommer lägga en stråpål i beskrivningen på några alternativ på vissa frågor som ni gärna får svara på. Och nu när jag har varit så länge tid kan jag inte säga hur många likes jag kan få, men om jag skulle kunna få nå 50 likes hade det varit helt awesome. Så ses vi i nästa video. Hej då!